sen kommer jag dit och så sa han att Fänrikki vie viivyttävää taistelua Lammassaaressa. Och det här, det var ju en sån här uppehållande strid, det är ju, inte har jag i verkligheten varit med om sån heller, men att den är ju på det sättet på en ö att när du kommer till stranden så då är den, det är gone sen, inte kan du ju göra någonting. Det såg man ju på Teikari hur det gick och annat. Och i varje händelse, vi tog, jag hade då 34 man och 4 maskingevärn, och det var nog att höra uppehållande strid med de där tunga maskingevärn. Alltså, vi tog bara 2 maskingevärn med oss och så stal vi 7 roddbåtar. Vi gick och knyckte och rodde ut i Lammassaari som var nästan 1 kilometer lång. Och så placerade vi ut i de där roddbåtarna lite här och där så man skulle ha kanske en chans att komma därifrån. Och så det här, så började vi gräva ställningar där sen. Och följande morgon så landsteg ryssarna på Mellansaari som var 1,5 kilometer därifrån, 600 meter kanske. Så att med kikare så var det var en sån där en parkettplats. Jag räknar 48 stycken ryska båtar som var där och ett 10-tal landsteg. Och de där ryssarna, de hoppade i land och så gick de genom minfältet. En gång så flög ena benet och de gick igenom och det gjorde ett mycket hårt intryck på mig. Jag menar, de var inte människor. Och jag ser fortfarande att antingen var de drogade eller var de berusade, för att ingen människa gör på det där sättet. Det var en obehag. De brydde sig, de gick bara. Och en flög och ena gick bara igenom på det här sättet. Det gjorde ett obehagligt intryck på mig. Nå, det här, så besatte ryssarna Mellansaari och det var nog sen, vad jag nu kunde räkna, det var nog fråga om timmar när de skulle ta. Vi var med 34 man på den där 1 kilometers holmen och de steg ju i land, inte vet jag om det nu var 1000 eller hur många, nej det var, men många, många 100 man i varje händelse. Så att på natten tog jag min stafett med och så rodde vi i land och så cyklade jag upp till staben och det där, och han sa att oletteko siellä vielä, tulka äkkiä pois. Alltså, han hade glömt oss där. Och jag kan inte se en större misstag än en chef kan göra. Att han ger först en sån där order som en fråga om liv och död. Och så glömmer han bort att vi är där. Det här, jag har aldrig träffat något sånt här. Det var nog som sagt den enda officeren, eller förmannen som jag på det här sättet. Alla andra har varit fina människor, men det här var upprörande, tycker jag. Och sen så rodde vi därifrån och de sköt nog granatkastare från Suonionsaari, men vi klarade oss alla därifrån. Där var ännu ett får på den där holmen som vi sköt och när jag kom dit så höll de på att koka det där fåret och nu lähde det där. Nej, att vi måste fan, vi ska koka det här. Och det slutade med att det där, hela kastrullen och allting satt i en av de där roddbåtarna, så rodde vi hem med det här fåret. Och sen nästan genast efter det här, ryssarna tog ju sen genast Lammassaari. Det var följande dag var vi hade besatt när vi hade kommit därifrån. Och då blev jag underställd tyskarna. Och det, kom det sig? Det var ju Division Greif som hade kommit hit och hjälpa. Och de hade ju kommit till Viborgska viken, där de var med i de här striderna. Och på Santasaari så beslöts det att det skulle vara gemensam finsk och rysk besättning. Och jag fick min maskingevärspluton och sen togs den 2 stycken pansarvärnskanoner som satt på sådana stockar på 2 båtar mellan den. Och så for vi en natt ut dit sen till Santasaari. Och gick i land och släpade på våra det tunga maximmaskingevären. Och tyskarna skrattade så att de höll på att ramla i
kull på de här, som de sa, forna egyptiska vapen. Själv hade de ju sådana snabba trutt, trutt, sådana som de sköt med. Och där var sen, det var ett annat liv på den här holmen, som man kunde inte fatta det. Vad menar du? Klackarna smällde och herr Oberlöjtnant, och det var en sån, ett sånt, det var alldeles som man skulle ha kommit i en annan värld.